Jag ska undersöka om det finns något värde på den här konstanten a så att den här ekvationen har en lösning som är x lika med 0. Så det jag gör här då det är att jag ersätter x med nollor och så sen försöker lösa ut vad a är. Så jag tar och tittar på det här då. Jag skriver tre parentes och så sen har jag a gånger 0. a multiplicerat med 0 plus 2 här. Och här har jag två stycken a minus 0. A gånger 0 är 0, så här inne i parentesen så finns det egentligen bara en 2. Så jag har 3 gånger 2 som är 6er på vänster sida, och på höger sida blir det två stycken a. Jag dividerar båda sidorna med 2 och får 3 då lika med a. Så a är lika med 3. Så värdet a lika med 3 då. Ger den här lösningen x lika med noll.